som ni ser så är det Halloween special idag. Glad Halloween på er. Glad Halloween. Vad har ni för relation till Halloween? Är ni Halloween freaks eller är ni såna som bara nej, det är inte för mig, det är amerikansk. Jag kan säga så här, jag är typ den enda i min familj som har varit Halloween freak, så jag har verkligen varenda Halloween har jag gått och klätt upp mig och sett creepy ut och min familj bara men gud. Men det är ju faktiskt Halloween. Och sen gillar jag faktiskt det här med hela känslan. Ni då? Alltså jag har inte varit det någon gång egentligen. Inte? Jag tycker det är otroligt kul när man väl gör det. Du ser väldigt, väldigt creepy ut. Har ni sett här? Det är blod. Hon ser så van ut. Ja, men jag tänker att Molly ser ut som ett riktigt Halloween-proffs. Jag blir förvånad av att höra att du inte är. Jag tänker ju så här att jag tänkte ju att vi skulle vara riktigt, riktigt. Riktigt läskiga. Och jag tyckte fan jag har nog lyckats ändå. Jag har alltid älskat Halloween. Jag älskar lite såhär vampyrer, så här mystiskt, lite läskigt. Jag älskar det. Det är det bästa jag vet. Så jag har alltid så här älskat att klä ut mig och gå trick or treata. Gjorde ni det? Ja, ah, hela tiden. Det var ju fall hela tiden, men varenda Halloween. Och jag hatade när man kom till någon och fick en frukt. Oh, det men det var ju... Eller såhär de här typiska minttabletterna. Det var jättegulligt att få det. Men just då alltså, ville man ju ha godis. Alltså frukt är inte godis. Alla ni vuxna där ute. Nej. Det är faktiskt inte. Tyvärr. Nej. Men har ni någon gång gjort det här om någon säger bus då? Jag gör det gärna ifall ni har gjort det och skriver ja. Vad ni har gjort. Jag har faktiskt gjort det. Nej, men jag knackade på en gång och så öppnade de. Gud, nu fick jag öppnade de. Och så gav de mig en banan, mig och min bror då. Och så sa de så här. Den här kan du gå och kasta på någon annans hus. Och vi bara okej. Och så kastade vi på deras hus. För vi tänkte att man ska inte säga att man ska gå och kasta banan på någon annans hus. Så då förtjänar de faktiskt att få bananen på deras hus. Ja. Man har ju sett den här klassiska på film tycker jag. Speciellt så här amerikansk film. När de kastar toapapper. Ja, i typ det. Träden och runt huset. Så blir det typ som så här. Har ni gjort det? Jag har gjort det. Hur gick det? Var ni inte rädda? När ni liksom... Han var faktiskt väldigt otrevlig. Alltså... Han som ni gjorde det här mot. Ja, han var väldigt otrevlig. Så då hade vi med oss typ 8 toarullar och bara sprang runt som upp och ner och runt och hej och hå. Jättefint blev det. Men vad menar du med att rädd för den personen som nej, men jag hade ju varit så himla nervös. Om jag såhär bara, okej, nu ska jag busa med det här huset. Jag hade varit så himla rädd. Jag hade typ, det kommer komma ett hörn. Ja, men det är lite det som är alltså kicken av spänningen, att göra guys. Det. Spänning. Så nu är det alltså Halloween. Och vi har passat på att duka upp lite gott. Kirre. Allt möjligt här. Chips, inget dinner. Och våra egna små häxdrycker. Faktiskt. Vad har ni i era? Vad har du Molly? Jag har snor. Kiwi faktiskt. Och sen för att jag vill ha något gott. Och sen så har jag lite sån här kåda som finns på träd. Gott. Okej, den är grön och fin här. Holly, vad har du i din orange-gula... Ja, det är ju då tårar. Och sen är det varulvsvar. Och sen är det ett gift. Själv har jag bajs från ödlor. Härligt. Jag har lite öronvax från jättar. Och sen så är det lite kiss från enhörning. Ja! Oj, det låter exklusivt. Men jag tycker så här, nu när vi ändå håller på då. Ja. Ska vi skåla för att det är Halloween? Ja, skål! Happy Halloween! Happy Halloween! Skåla med oss hörni! Skål! Skål, jag gör allt tvärtom. Oj, vad hände? Nej men gud! Det var visst en liten fluga i min. Men hörni, jag tänkte vi skulle läsa en spökhistoria. Gillar ni att bli skrämda? Gillar ni så här skräckfilm, spökhistorier? Jag älskar det. Alltså så här, min favoritgenre av filmer är skräckfilmer. Jag gillar ändå... Liksom det här adrenalinkicken. Men sen ångrar jag mig alltid dagen efter. Eller samma kväll. Jag blir så himla rädd. Alltså jag är så rädd. Även fast jag älskar den här mystiska stämningen. Så jag klarar inte av att se skräckfilm. Jag kan liksom inte gå på toaletten. Stänga dörren. Jag kan inte sova själv. Så att jag är så här, okej, om jag ska kolla på en skräckfilm. Då måste någon sova med mig typ i en vecka. För jag liksom skrämmer upp mig själv i huvudet. Förstår ni att man bara så här ligger och sover kanske och så bara okej, nu är det någonting här, och så till slut så bara, jag måste tända. Det är liksom min största fobi, det är mörker. Ja. Så det är lite... Men ska vi komma i stämning nu då och så läser vi en spökhistoria så ser vi hur det går. Ja, och så får ni säga vad ni tycker om den. Om ni inte gillar spökhistorier så får ni stänga av nu. För nu är det Halloween och nu är det läskigt. Vi går så till oss lite här. Och som ni vet, det är ju bara påhitt. Ja. Det ska ni tänka på.
påhitt. Det är bara hittepå. Eller? Men som sagt, är ni rädda för spökhistorier och sånt, ni tycker det är läskigt, då får man faktiskt stänga av nu. Eller hämta en kompis. Eller mamma och pappa. Men nu har vi varnat. Mannen i snön låter trevlig, tycker jag. Mm. Gillar ni snön? Trevlig. Älskar snön. Du sitter hemma framför tvn en sen kväll när det plötsligt avbryter programmet för en extra nyhetssändning. En mördare av... Gud! Åh, herregud, aj! Fattar ni vad som händer nu, eller? Ska vi? Men i alla fall, det som har hänt är då att du sitter framför tvn och plötsligt avbryter programmet för en extra nyhetssändning. En mördare har flytt från fängelset nära där du bor. Och det varnar för att vistas utomhus. Du kastar en blick mot glasdörrarna ut till din terrass. Och ser i mörkret en man stå där i snön. Han passar in på beskrivningen av mördaren. Och ler mot dig. Du sväljer och tar upp telefonen. Och du ringer 112. Tonerna börjar gå fram. Du sätter upp telefonen mot örat. Och tittar tillbaka ut genom glasdörrarna. Han har kommit mycket närmare nu. Men så märker du att det inte finns några spår i snön. Det du tittar på i glasdörren är mannens spegelbild. Nej! Oh no! Men då är han ju där inne. Ja, han är alltså typ bakom dig. Han är inuti huset. Fattar ni det också? Vid dig. Oh, creepy, creepy, creepy! Jag som älskar liksom, när man sitter hemma och kollar tv och myser till det och har glasdörrar. Mm, jag är glad att jag bor typ på fjärde våningen eller någonting. Jag älskar snö också. Okej, är ni redo för spökhistorien nummer 2? Den här heter Porträtten. Okej. En jägare hade varit ute och jagat hela dagen. Och när mörkret föll insåg han att han befann sig mitt i den djupaste skog. Mörkret föll och i rädsla för att gå vilse bestämde han sig för att till att börja med försöka hitta ut ur den täta växtligheten. Efter att ha gått i vad som kändes som timmar blev träden färre och en liten skogsdunge öppnade sig med en gammal stuga i mitten. Himlen var nästan kolsvart och jägaren bestämde sig för att knacka på och se om han kunde stanna där över natten. När han kom närmare såg han att dörren stod öppen och det var tomt inne i stugan. Ingen var där. Han gick in, såg en gammal säng och la sig för att sova. Han var dödstrött och precis på väg att somna in när han kastade en sista blick ut i stugan. Då upptäckte han att väggarna var prydda med stora tärn. Oh my god, det håller blöd ju. Hur är det? Mår du bra? Men gud vad sjukt. Men gud. Jag tror det är den där varet. Men gud. Det är okej, det är okej. Okej, då fortsätter vi. Den här jägaren alltså har lagt sig. När han precis var på väg att somna in kastar han en sista blick ut i stugan. Då upptäckte han att väggarna var prydda med stora tavlor. Han såg inte mycket i mörkret, men kunde uttyda att det föreställde bleka ansikten som såg förvridna, ondskefulla och hatiska ut. Figurerna på tavlorna stirrade alla ner mot sängen i mitten av stugan, mot honom och gjorde honom illa till mods. Han vände sig mot väggen, lyckades med ansträngning strunta i tavlorna och somnade. Nästa morgon vaknade han och vände sig om, blinkande sig i solljuset. När han tittade upp i stugan insåg han att det inte fanns några tavlor på stugans väggar. Bara fönster. Okej, så det var alltså... Det stod alltså typ varelser och tittade in i stugan, det var inga tavlor. Nej. Men om ni var ute och gick i skogen en kväll och det var verkligen så öde, ni hade ingenstans att bo. Hade ni hellre sovit mitt ute under ett träd eller hade ni faktiskt gått in i det öde huset? Men jag hade inte sovit, jag hade gått. Vad tyckte ni? Har ni någon alltså bra? Alltså jag måste gå på toa. Okej. Okay. Do it, girl. Jag känner mig verkligen typ i Halloween-stämning nu. Jag med. Alltså det är faktiskt lite kul att det här typ är det första avsnittet som vi typ har spelat in så här sent. Mm. Nu är klockan typ 11:45.
Jag börjar bli svettig. Gud, vi har varit här aslänge. Var är kan du ringa henne nu eller? Så hon kommer tillbaka för nu. Jag vill faktiskt hem och sova. Oj. Nej, hennes telefon är här. Men då går vi och kollar. Då går vi och knackar. Ja, jag orkar faktiskt inte mer nu. Molly! Molly! Ja, nu går vi och letar. Va? Alltså, hon var inte i köket heller. Hon var inte någonstans där jag letar heller. Nej, jag tror att vi typ får gå och titta på riktigt nu. Jag var typ lite... Jag tar med mig kameran. Jag pallar inte om hon ska hålla på och skrämma oss nu om det är nej, en sån grej. Det är så. Det finns ju den, du vet, där vi aldrig har gått ner. Där det typ är någon... Självklart, vi måste gå dit. Nu kör vi då. Okej. Men gud, har du varit här nu? Nej, aldrig. Men gud. Nej, jag pallar inte. Nej, men får jag kolla? Ja, ska jag ta kameran eller? Seriöst en jättejobbig känsla. Uh-huh. Här. Alltså det känns typ inte bra. Gud! Det var det sant. Men. Molly! Men gud. Molly! Ja, har jag ens hatten då? Ska jag? Okej. Kan inte du ta kameran? Ja, alltså, mitt hjärta nej men alltså jag är så himla nervös nu. Det här känns inte bra. Det här är inte min grej överhuvudtaget. Jag vet inte ens vad hon gör här. Nej, och alltså Molly. Där. Här. Kan man gå in där? Mm. Kom då. Jag vill inte gå in själv. Men gud, vad är det här ens? Okej, men öppna dörren bara nu. Jag vill bara ut härifrån. Nu. Kom då.